Tjena, tjena! Jag och min syrra, vi fick Sega Mega Drive i julklapp i början av 90-talet. Och jag slapp tjata på brorsan för att få spela Nintendo 8-bitars. Eller ja, jag tjatar ibland ändå för att jag gillar den konsolen också. Men jag hade bara haft Game Boy innan, så att det var min första stationära konsol. Och jag har väldigt härliga retrominnen och nostalgiska känslor från just Sega Mega Drive. Och därför ska jag ge er min lista på mina fem favoriter till konsolen som jag hade som barn. På femte plats så hittar vi Jungle Strike, och jag hade spelat föregångaren Desert Strike för att jag hade hyrt det någon gång. Men det här var min första, vad ska man säga, jag hade spelat shoot-em-ups på arkadmaskin. Jag hade spelat det till andra konsoler, jag hade spelat det till NES och Amiga 500 innan. Men det här var första gången som jag verkligen fastnade för ett spel i genren. Och Jungle Strike, det bjöd på stora banor. Och jag gillade den här omväxlingen där man fick ha några partier som var lugnare. Och sen så var det råbrutal action. Och man fick köra runt med en helikopter, flygplan, på en motorcykel. Man fick åka båt och lite allt möjligt när man stridade eller slogs mot fienden. Det var ett spel där jag fick upp ögonen för shoot-em-up-genren. Även om jag verkligen skulle fastna för den först senare. På fjärde plats så hittar vi Aladdin, och jag hade sett filmen på bio och nu fick jag verkligen prova på det här själv. Jag fick ta det här svärdet och bege mig ut med Aladdin själv. I Mega Drive-versionen så skapades också animationerna med hjälp av Disney. Det var både Virgin Games och animatörer från Disney som gjorde animationerna, och det såg verkligen perfekt ut tyckte jag då. Och det handlade inte bara om plattformshoppande och svärdsvingande, utan i någon sekvens får vi bland annat flyga på en flygande matta, och det var verkligen magiskt för mig som 8-åring. Och det handlade verkligen om pixelperfektion för mig. Det kändes verkligen som att jag levde mig in i den här filmen. På tredje plats så hittar vi Teenage Mutant Ninja Turtles The Hyperstone Heist. Och jag älskade Turtles när jag var liten. Det var verkligen mitt favoritbarnprogram. Jag hade leksaker och spel, och jag hade spelat skiten ur spelen till Nintendo 8-bitars. Men det här var verkligen något speciellt. Det var mer färger, även om Super Nintendo-versionen då har ännu fler färger, så var det ju den här versionen som jag spelade. Och vi fick möta fotsoldater och Super Krang och Shredder som bossar. Och det var verkligen fantastiskt att spela det här tillsammans med mina vänner och min brorsa. Och musiken som jag verkligen kände igen tillsammans med bakgrunderna fick mig att drömma om att jag skulle ta mig till bakgrunderna, att det var dit man var på väg. Och det var verkligen som en drömlik upplevelse för mig. Och när jag för första gången fick ställa mig på en svävande skateboard så log jag med hela själen. Och även om jag hittar en del solfläckar med The Hyperstone Heist idag, så var det verkligen perfekt för mig under 90-talet. På andra plats så hittar vi Streets of Rage 2. Och det var en dag som min brorsa kom hem med ett spel där jag verkligen älskade det här omslaget. Och min mamma var inte lika övertygad och ville inte att jag skulle spela det här. Men jag tjatade, jag var 8 år då, och jag blev överlycklig när jag upptäckte att man kunde ta tag i ett järnrör och spö på fiender. Det kanske man inte ska vara när man är 8 eller någonsin överhuvudtaget. Men det var absolut ingenting som jag skulle få för mig att göra i verkligheten. Men det här var ju verkligen fantastiskt att spela tillsammans med kompisar. Det var fantastiskt att spela själv, och man mötte bossar och fick slåss ordentligt. Och jag blev så ledsen när min brorsa var tvungen att lämna tillbaka spelet som han hade lånat. Men julen därpå så fick jag Streets of Rage 2. Och jag blev så glad att jag hoppade. Jag var så lycklig. På första platsen så hittar vi Sonic. Sonic the Hedgehog. Tvåan är bättre i ganska många avseenden, men jag har så många bra minnen från ettan, och jag älskade den när jag var liten. Det var också det spelet som jag och min syrra fick med när vi fick konsolen den här julaftonen. Och i ungefär en månad, eller hur långt det nu var, jag vet inte exakt, men vi gick ner på tidigt på morgonen och satt oss och spelade varje morgon väldigt, väldigt länge.
Och när vi mötte Dr. Robotnik för första gången så blev det som en skräckblandad förtjusning. Det var ju läskigt där med en stor boss med en stor kula som svingade. Men när vi klarade honom på andra försöket så var det verkligen ren och skär glädje. Och hela spelet var ren och skär plattformsglädje. Och det var Sonic var det allra första spelet som jag klarade på egen hand. Innan så hade jag sett min brorsa klara en massa spel till Nintendo 8-bitars. Men jag klarade Sonic 1 själv och det gav någon sorts speciell känsla. Nu skulle det vara jättekul att veta vilka favoriter ni har till Sega Mega Drive. Så berätta gärna det i kommentarerna nedan. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ha det så bra så syns vi snart igen.